Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och idag har vi en intressant gäst och det, det är inte mycket som är, eller det, det är väl en del som är positivt och en sak som är, eller det är positivt idag så är det Degerfors IF och marknadschef Leif Olsson. Välkommen hit! Tack så mycket! Vilken säsong det blev blivit trots att det, ja, ni jobbar på alla fronter. Ja, det är, ja, otrolig säsong. Sportsligt fantastiskt, bättre än vad vi kunnat ha trott. Eh, eh, och sen det andra, ja det vet ju alla om vad det är. Väldigt stökig och konstig säsong på det sättet, ingen publik. Och, eh, men så är det ju för alla klubbar. Eh, sportsligt så, så förstod vi ju nästan att, vi visste ju att vi hade en bra trupp, men att det skulle gå så här bra det, det tror jag inte någon hade räknat med. Ja det vill jag gå tillbaka till. Ni tappar bästa målskytten och som vanligt plockar ni in spelare från lite division 2 och division 1. Och, eh, det, är ju, det är ju inga färdiga utan ni själv som snickrar till det sista på de här. Eh, Börjar ni känna, var det februari-mars innan det här kom, att ni känner att vi har en bra trupp? Nej, men vi, vi kände väl redan de spelarna som, eh, det är ju Patrik som har eh, kontakt med dem, sen är det givetvis spelare som vi Tom Bertilsson till exempel, han har ju varit hos oss tidigare och gjort eh, succé. Sen har han varit ute i många allsvenska klubbar. Ruggig rutin om eh, man ha. Ja, men rutin och vi vet vad det är för kille, vi vet att han passar in i Degerfors. Vi vet hans kapacitet och vi vet att han är trygg i, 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 i Degerfors. han tvivlar vi inte på för, för fem år utan det, det förstod vi att det kommer bli. Han, han får spela sitt spel i Degerfors. Och, och nu leder han skytteligan, han gjorde tre nya mål igår. Eh, men även de här eh, hela laget ska jag säga, men ta Evartsson och William Darström som, som kom från division 2. Eh, det är ju succé. Det är otroligt bra. Men sen har ju hela, vi kände att vi har en bra trupp och eh, sen är det som du sa, det är ju svårt att veta eh, som det var, inga träningsmatcher, man tränar, serien kommer igång sent. Ja, de här månaderna som ni väntar där och ni vet att ni sitter med ett Rätt bra lag, hur, ja. hur var den tiden? – Det blir ju lite märkligt för alla. Det, är som, det blir en försäsong och sen kommer det här beslutet att serien inte kommer dra igång. Spelarna får ledigt ett par veckor och sen drar man igång med en, med en ny försäsong i stort sett. Då. Så att det är inte lätt hur man, hur man bygger upp det. Gör man det på rätt sätt eller hur ska man göra nu? Det blir försäsong nummer två. Mm. Och sen vet man inte riktigt när serien kommer igång igen. Då, men, Tydligen har de gjort det på ett jäkligt bra sätt. Då. Och sen står man ju där lite när vi mötte Brage i premiären. Då, då känner man ju lite att nu får vi se, har vi den, eh, den truppen och det laget som vi har trott då? Och då kör vi över Brage fullständigt eh, i premiären och då känner man, ja, vi har en bra trupp känner man ju då. Ja Det är laget där men sen har det ju fått fightas på två sidor här också. Det är ju både ekonomin och laget så ja. det, det, det har varit i snurret hela tiden. Ja, men där har det varit. Det, den kom egentligen, när här pandemin kom ju väldigt olägligt. Jag som jobbar på marknad kände ju att man, den kom i mitten av februari och det är då man, man syr ihop många kontrakt är ju med, mycket är klart innan, men många kontrakt och många avtal blir ju klart kanske någon månad före seriestart och då var det ju en och en halv månad innan då serien drog igång som man Tappa många avtal, många som ville vänta. Helt förståeligt, givetvis. Många man var... andra i Sverige som har känt det här också. Ja, absolut. Och man, det är, som sagt, vissa branscher var ju tuffare än andra, men må många var ju rädda. Utan vi vi avvaktar lite, vi ser vad det här tar vägen. Och sen har det här rullat på hela, hela säsongen. så att, eh, Det är klart att vi blöder eh, ekonomiskt eh, samtidigt som vi går bra sportsligt. Mm. Brage direkt där då och då, då känner jag att ni har någonting på gång. Sen här under tiden, det kändes väl då när ni förlorar hemma mot Halmstad där att nu kanske de får första svackan här men då, då vinner ni borta istället och ja. övertygar där. Mm. Vart får ni tag i den? Halmstad är ju ett ja, känner, vi, ja, det är ju Halmstad var väl en av de som var egentligen stora favoriter inför inför den här säsongen. Då. Sen eh, eh, har vi ju känt det varje match att vi har inte haft egentligen tur någon match. utan Vi har ju varit ganska tycker jag, att vi var ganska överlägsna. och Även de när vi har tappat poäng. Några, Västerås tappade poäng i slutminuterna. Det är väl den matchen som vi tycker att Västerås är bättre än oss. andra Men ändå tappar vi segern i, eh, på övertid. Samma sak och med Norge, eh, Norrby hemma som vi tappar eh, Men ändå gör vi rätt bra matcher. och Halmstad hemma känner vi också, även om vi, eh, vi förlorar den matchen så känner vi att vi är bättre än Halmstad. Och ska vi åka det... bort och möta ja, dem igen. Bara, och de, det... har ju, de har ju en allsvensk budget i ja. nästan, det är ju ett allsvenskt lag ja. i princip och, och ni kommer in med eran tradition mm. där då. Samtidigt känner vi där att vi fick ju stryk mot Halmstad men ändå ledde vi ju serien på, på målskillnad då. Men sen åker man till Halm... det var enda gången egentligen jag var lite orolig när man eh, får stryk hemma, tänk om vi får stryk nu mot Halmstad borta. Ja men då, då har man två torskar och sen har man Jönköping hemma då var man lite rädd att man ska få den här svackarna. Men vi stod sig tillbaka på ett otroligt sätt. Vi gör absolut bästa matchen för i han Halmstad borta. och vinner med 4-1 och är helt överlägsna på bortaplan. Så att, äh, den matchen, då var man stolta kan jag säga. Det var en grym match var det. Och tittar man på antalet mål ni har gjort i år så har ni ju klart mest i, i, i ligan, 45 stycken här då, och ni har släppt in i princip minst också. Så ja. är det tre gubbar där som, tre nyförvärv som står för en 30-35 utav det här. Ja, ja det stämmer. Hur, hur orkar ni att hålla dem, för sådana här ja. spelare som kommer upp på en ny nivå, det kan ju bli svackor och det är man. Ja, ja. det håller då? Det håller och de har väl, laget har ju hållit en sån hög nivå hela säsongen och eh, eller från målvakt och egentligen upp till de offensiva spelarna, plus att vi har en bred trupp. Som gör att vi kan, vi kan gå runt på spelare, vissa spelare har fått vila vissa matcher och vi har haft en fräsch trupp hela tiden. Och sen vet man ju hur det är med självförtroende, Då har man självförtroende och det rullar på både för lag och för, för sig själv. Och alla vill ha boll, alla är bolltrygga. Ja, så länge man inte får den här svackan så, så rullar det på. man det är grymt imponerande hur vilken hög nivå vi har haft hela säsongen. Och som du säger, de är tre spelare som har alla leverera levererat mål och assist. Fortsätter det, det? 30, jag vet inte om det är 33, 33 mål tre. kanske ja. som de har gjort de här. Och nu Bertilsson uppe i skyttetopp i, i hela superettan. Så att det är, är imponerande. Mm. Men så har det varit det här med den ekonomiska delen här då. då uh, tror på det, det blev ny, uh, något nytt här som uh, ni spelar väl in, ni sjöng väl in någonting berättligt om det? Ja, inte sjöng in, men det var, det var, vi körde en låt, vi har en ny inmarschlåt också där, som vi hade i bakgrunden. Men tro på att det är en kampanj som vi började köra i före serien. Och det är ju våran eh, kommunikationsansvarig Viktor, som har kommit på den. Och den, med all framgång och eh, de, den tanke som han hade, så har ju det här växt extremt mycket, eh, framförallt eh, i Degerfors. Eh, kollar man på sociala medier, kollar man flaggeregeln gjorde och även sådana som vi har tagit hem som hänger på balkonger som hänger vid infarten i Degfors Så är det tro på att alla kör med nu. Och det här har vi Jag extrem... tror att det är i Napoli eller någonting. Ja, men li, li, ja, lite så. Det har blivit en extremt bra kampanj har det blev. Sen efter Jönköping så eh, la vi ut den kampanjen med tro på att eh, Och så hade vi ringt runt till ja, kanske 40 profiler så, som vi spelade eh, Hej jag heter Sören och jag tror på att. Och så vidare, och det, var, det var alla möjliga gamla spelare och lite musik i bakgrunden. Och den kampanjen var ju eh, var en succé. Den, ber, visa, den berörde många. Du kan väl visa den där upp mot kameran, där, ja. den här lappen du har där. där tro, ja, precis, tro på det. Här är ju, eh, alla lag kör ju nästan gratis matchen. Ja. Eh, men vi har, bytt, vi har bytt namn bara. Det här är ju en extremt viktig match för klubben. Uh, varje år. Det är den viktigaste matchen ekonomiskt då. Många det här... kallar det för en gratis match uh, match. matchen, då, gratismatchen, matchen. Då lägger man ju en krona per åskådare. Så hade det är en, två, tre, fyra uppåt då. Uh, och för två år sedan då hade vi ju femtusen på Vallamo-Helsingborg. Förra året hade vi ungefär tre och nio. I år visste vi inte, hur ska vi göra i år då när det är publikt Så att uh, vi måste ju hitta en nivå. Och då hittade vi, vi drog ner fyra, så det vart billigare i år egentligen då. Uh, Så att en krona motsvarar tre och ett halvt då och sen uppåt. Då. Så döpte vi om den eftersom vi har kört mycket med ”Tro det Så tro på på't”-matchen och det har fått, i början var vi lite så här Ja. Men det har fått jättebra genomslag, det är bra respons och otroligt viktigt så att de som inte känner till det här får ju jättegärna höra Ja, Milan Kovic med på bilden med den där bra vänsterfoten som han hade ja, ja. när han var här. Ja, det det, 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 det lirar, men eh, om vi tittar på den 50 här då, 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 normalt sett här under höst kanske ni har haft eh, 3 fyra tusen säkerligen på matcherna när ni ligger och ligger ja, och, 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 och gnuggar i täten på superettan. Ja, men det har vi haft. Jag tror vi pratar om det ibland, undra. Undra vad vi har haft för snitt nu? Jag, jag tror att vi har haft en två och i snitt. Eh, skulle, skulle man släppa på publik nu i helt och hållet, ja men då skulle det vara fullsatt tror jag. Eh, just efter den här pandemin då när det var någon mm. publik så att eh, folk är Ja, man får ju mejl och man får samtal varje dag. Har du hört något om publik? När släpper ni på? När släpper ni på kommer det... Och Vi vet ju ingenting. Utan vi hör ju bara att eh, eventuellt i oktober att det är 500 pers, men inget besked har vi, har vi fått ändå. Mm. Och Mycket kvar av serien fortfarande. Ni ligger ju i topp, här, men sista matchen 5 december. Så Här kommer ni att kunna bjuda värmlänningen på spänning här under hösten. Absolut. Ja, Hela det Ja, det är som du säger, 5 december är den sista matchen Ljungskile borta. Eh, sen har vi Sundsvall hemma sista. Hemma. Det kommer leva fram till dess, som det ser ut nu, för ni har 12 poäng på de som Akropolis är på fjärde ja. och det är ju minst kval där. det. är 11 matcher kvar och vi rycker ju igår. Halmstad är vi 5 poäng före som ligger tvåa. 8 poäng före Jönköping som är på kval och 12 poäng är det ner till fyran då. 12 poäng, att... det är fyra matcher som är ganska de mycket. ska vinna och ni ska förlora ja. och inte ta något. Plus att det... vi, har, vi har en bra målskillnad. Vi har mött Jönköping hemma borta, Halmstad hemma borta, Sundsvall har vi mött borta, Slaga alla de lagen också då, vi har Sundsvall kvar hemma, men de har ju tappat nu sista fem så att uh, där kommer det kommer nog vara vi, i Halmstad och Jönköping tror jag som kommer ta de här tre. Det känns så, ja, Även har det är många poäng kvar. Det, det tar tid så. att ta in de där poängen Ja men det gör det ju, det är samtidigt som uh, vi ska tappa och uh, vi har inte haft någon svacka än, men den, man vet aldrig, den kanske kommer och uh, Sen möter ju de varandra också och, och Pine, där, Så att eh, Det ser onekligen bra ut. Ja, vad tänker du sportsligt inför hösten? De här månaderna fram till 5 december. Folk börjar titta på jultomten och då kanske ja, de är ja, det är blir... klar för allsvenskan. Vad, vad ja. tänker du? Nej, men man, vi pratar ju givetvis om det. Det blir ett snack och man blir påminn varje dag av, av folk som, som är intresserade. Så att, eh, sen får man inte sväva iväg, framförallt inte spelarna. utan man vet, kommer man in i en svacka så då är det tufft att komma ur den. Men samtidigt känner vi att eh, vi har ett sådant starkt lag. De, de gnuggar på och man märker varje match att de jobbar stenhårt för varann och eh, de sköter på ett extremt bra sätt. Då. Vi är bra varje match i stort sett. Känns det. Vi var mindre bra mot Dalkurd, men ändå vände vi matchen och vinner. Då. Eh, så att det är klart att tanken svävar iväg att eh, det kan bli en rolig höst. Och... En julklapp det! Ja men en bra julklapp! <laughs> det kan det bli. Du måste förklara ändå det här med andan i Degefors för dig själv, du har ju Solberg, Holmberg som tränare som också har jättestora, det är många stora Degefors-hjärtan runt om och mycket så. Vad betyder det när det blir som det blir här under våren och som det är för, för människor generellt nu? Ja, men jag tror det betyder man kan rätt och mycket. att luta sig tillbaka mot? Liksom. Ja att de har men det, är det att man har Alltid är det bra att man har ett hjärta för, för klubben eller ett jobb som man håller på med. Det, det, då ger man, man ger lite mer, så är det ju bara. Man kan klubben på ett annat sätt. Man, man vet hur, hur klubben fungerar, man vet eh, jargongen eh, runt en bruksklubb, hur, hur det funkar och, och man vet hur folket är runt omkring det. Så att eh, Och brinner man för det man själv spelar. Om man växt upp i klubben, det är klart att det är, det är en fördel, så är det ju bara. Mm. Och sen så har vi den här den matchen då som är den femte eh, tro på det matchen. här. Men, men sen generellt, är det, det är ju en match ni går på sidan om under hösten är ekonomin för att klara till hela vägen också. Ja, men det är det ju. Så att, eh, det kan man ju förstå själv med utebliven publik en hel säsong. Då kan man ju räkna själv med publikintäkter som man har tappat, kioskintäkter. Eh, så att eh, det är klart att vi blöder och andra klubbar blöder också, så att det är ekonomiskt är det väldigt tufft. Är det ju. Men vi har haft... Vi har bra supporter vi har en extremt... Vi är grymt tacksamma. Det är samma sak där. Det, det stödet som vi får av, av folk och supporters runt om, om i landet, det är... Nej, det har man heller inte. Vi vet att vi har en... en det finns en det finns, det kultur. Men, men sånt här stöd som vi har fått nu i år, det är, det är otroligt. otroligt. Stödbiljetter med pengar, med insamlingar och eh, tro på matchen till exempel hur folk går in. Det går ju på hemsidan, man går in på 10 öre, 20 öre, 30 öre och uppåt. Eh, otroligt stöd har vi fått. Och det är vi, extremt tacksamma för och det är en grej som räddar oss lite. Mm. För det kommer bli en kamp det här andra fram till den 5 december, kanske lite efter det Säg någonting i kameran till till, till, till supportrarna. Du har den Ja, eh, först och främst ett stort tack eh, för allt stöd vi har fått. Det betyder extremt mycket för klubben. Eh, den här matchen som jag, som jag visar upp nu, Tro på matchen, kommer bli eh, extremt viktig, både, både sportligt men framförallt ekonomiskt för klubben. så att, eh, eh, Vet ni inte om den här matchen, gå jättegärna in på, på vår hemsida och kolla och läs och eh, gå gärna in och bidra, då skulle vi vara otroligt tacksamma. Så ett stort tack för allt stöd vi har fått eh, den här säsongen. Ska vi köra ända in i kaklet här. Mm. Eh, du har fått ett litet plåster du har ja, spelat paddel också. Med... Du, du har din när du spelar själv, där spelar du fotboll någon gång fortfarande? Eller... Ja, den var du... tung den. Ja, vi spelar... Jag ser, vi brukar spela någon, någon mars varje år. Vi spelade förra året, det var ett hundraårsjubileum någonstans. Då spelade vi med 93 lag. Och Sören Kratz var tränare. Jag kommer inte vi vilka det var vi mötte. Men... Det är kul men det blir, det blir tyngre och tyngre för varje år. Men det är jävligt roligt att träffas. Grymt kul att träffa gamla ja, gamla lirare, så är det ju bara. Och det är kul att spela de matcherna. Huvudet är med men kroppen är inte riktigt med. Det gör ont. Och... I år har vi inte spelat något faktiskt, men det beror ju på Corona, då. Leif som marknadschef Degerfors IF. Kul att du kom hit och stort lycka till framöver. Nu. Tack för att du fick komma och jättekul att vara här. Tack så mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på glimt.tv, Sappa, telia, kom hem och som jag sagt många gånger tidigare med playfunktionen vi har här så att har du varit ute en fredagkväll, nu är man ju inte så ute så mycket nu för tiden, då kan man se det på morgonen. Och är det så att man har inte har någonting att göra på fredag kväll, då ser man det på kvällen. Ha en bra dag nu allihopa. Mm. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin vi tar hand om era fastigheter